Om du letar efter balanserade åsikter, är du dum med hela jävla huvudet? Och man blir vidrigare och vidrigare ju äldre man blir. Det måste vara jobbigt att vara blottare. Jag har inte råd att fixa det här hålet i min vägg. Jag har sex med hela Sveriges lilla mumintroll. Så har du kommit till helt fel ställe. Där sitter du i TV och promoterar nekrofili. På Åkomedy har vi samlat Sveriges roligaste komiker. Glöm inte att prenumerera. Man blir ju glad.